Jag vill bara ha hiss. En DV moderniserad av hissmonteringen. Upptagen. Tänder som mina rök. Åh, vilken stor hiss. Om det stället fram till hissen så får vi se stora där de är. Det ser ut stort. När kommer hissen? Den är inte snabb. Ruffa den, ja det här. Minus två. Minus ett. Det är nog rätt stor här. Passa på så fort du sen. Ja, jag vet. Var in. Funkar nog två ändå. Shit alltså. Konstigt. Jag trodde den var låst. Nej, 02. Jag hade en ettan den här för. 02 fungerar ändå fast den knappen som sagt slocknar. En simpel varuhiss här i närheten av NK i Stockholm. Passagen. Passagen. Heter den. Passagen eller livet. Tack. En heltäckande. Nej. Jag var rädd att det skulle gå på. Jag vet att det var ett kul passagen. Vi får se om jag sticker ner på något så. Japp, det gör han. Åker du till 01? 02. 02. That's it.